som är nu till hem idag. Så ska vi spela lite Roblox. Och som ni bara vet så har jag spelat det här också på Lokis kanal. Så ja, nu kör vi. Och varför jag tar shotgun med det är därför jag tycker om det. Ingenting. Så ni bara vet.
nu låter jag göra trappan nu. Vad fan var det? Det vart som en paus mitt uppe i allt, gjorde jag. Så, 9, 8, 6, 5, 4, 3. Åh, jag diggar att jag är jättenära. Ni kan ju också ta och följa mig på Instagram.